Tack så hemskt mycket. Det är väldigt, väldigt roligt och en ära för mig och för bandet att få er här. Anna Salin heter jag och jag kommer att bjuda på lite alldeles färsk musik från min senaste platta som heter Roses. Den första var en ganska sorglig historia, Jamie. Nästa låt handlar om hur jag som ung tonåring satt i Hälsingland och drömde mig bort med musikens hjälp till något större. Här kommer Horns of Mississippi. Som ju pluggats jättemycket här i P4 senaste året nästan har det blivit. Ja. Välkommen hit! Tack snälla! Kul att ha dig här. Det är jättekul. Musik är kul. Eller musik, hur? Absolut! Absolut! Anna, när du var intervjuaste Musikplats Stockholm förra året i höstas i samband med att plattan kom, då sa du att det känns som att jag har hittat hem, jag har hittat min grej nu. Hur menar du då?
Ja, jag tycker det, ja. Jo, nej, men så här, den här plattan som jag har jobbat med nu har tagit ganska lång tid. Jag kände att jag har alltid varit en sån här musikalisk kameleont, både på gott och på ont kan man säga. Jag har hoppat runt i lite olika genrer för att det är så fruktansvärt kul att göra olika saker. Men så tänkte jag att jag måste hitta det som kommer ifrån mig. Och hur gör jag då? Jo, jag tog faktiskt ganska mycket en paus från rampljus och från media, men även från skivbolag, och kände att jag måste jobba fram det här på egen hand. Och det tog sin lilla tid, men Roses är resultatet, alltså plattan. Och jag känner att jag har landat i min röst, jag känner att jag har landat musikaliskt. Jag gör sånt som jag tycker är roligt. Och det hörs, kan jag säga. Vad kul! Tack! Vi ska återkomma till musikalen som också spelar en väldigt stor roll i ditt liv just nu. Ja. Men ni ska få fortsätta mer musik, och vi ska få höra låten som heter Vertigo. Ja, det stämmer. En stor applåd igen för Anna Selin och Allan.